Hjärtat är en violin och ett känsligt instrument. Men den rätta melodin måste spelas med talent. Den kan vara ljus och lätt, fylld av lekfull harmoni. Men ibland på annat sätt, tyngd utav melankoli. Vill du ditt liv förgylla med åtrå passion, låt då din längtan fylla varenda liten ton. Men vill som bytesvara du blott ha poesi, då bör du spela bara på våra hjärtan mesodi. Hjärtat är en violin och ett känsligt instrument. Men den rätta melodin måste spelas med talent. Den kan vara ljus och lätt, fylld av lekfull harmoni. Men ibland på annat sätt, tyngd utav melankolien. Du kan välja melodin på vårt hjärtas violin.